Ja, det skulle vara sån. Nu står GIF Sundsvall inför en tuff uppgift här på lördag. Försöka vända på ett 3-0 underläge från första kvalmatchen mot Halmstad. Hur ser du på den här utmaningen? Ja, det är en väldigt tuff utmaning, men inte omöjlig. Jag ser goda chanser. Du är lagkapten i GIF Sundsvall. Har du en större roll än de andra i den här matchen? Inte i en sån här match. Alla måste kliva fram och visa hur starka de är. Alla är kapten i sån här match. Hur får man med sig lagkamraterna på samma linje som en själv om man är laddad? Ja, det är alla olika individuellt. Så det är vissa behöver snack, vissa behöver skrik, vissa behöver klapp på ryggen. Det är väldigt olika. Men vi vet allihopa vad vi ska göra och hur vi kommer agera. Så det är på ut att köra på. Och ni tror själva på att det är möjligt att göra 3-0, 4-0 mot Halmstad? Absolut, absolut. Vi vet hur bra vi är på konstgräs och vi vet att vi har gjort många mål förut. Speciellt när Ängelholm hemma och Göteborg hemma och det är syrianska, jag kan nämna massa lag. Men det gäller att vi har huvudet kopplat på och vi verkligen visar den fotbollen som vi står för. Från vilken matchminut kommer man att börja dunka på? Nej, det kan man inte bestämma. Men det är viktigt att vi är på från direkt innan matchen. Det är jäkligt viktigt. Vad säger du till Sundsvallsborna som funderar på om de ska gå eller inte? Ja, det ska bli kul att se alla som kommer imorgon. Då landar vi för det. Tack Harry Skildason. Tackar.